Mjälkan! Nej, inte samma intro varje gång. Och vad ska vi säga då? Säg något annat. David! Ja, Läget? Det är bra, själv då? Det är lugnt. Vi sitter ju i en bil här, som vanligt. Vart är vi på väg nu då? Nu är på väg till Karlstad VFC. Ja! Ah. Vad ska du, vad ska vi göra där förutom att kolla på fighting? Ja, det ska inte göra så mycket mer. Nej. Än att kolla på fighting. Ska inte du coacha någon? Jo, jag kommer coacha Niklas Bäckström och Charger. Okej. Okay. Vad tror du om Niklas då? Han möter ju Moonhytten. Jag tror Niklas vinner. Bäckström på gång, han är ung, han är bra, han tränar hårt, han är seriös. Och han har det extra som behövs för att bli känd. Jag tror på honom. Okej. Och jag tror Charger vinner också. Charger tränar hårt, han ligger bra till i vikt, han har bra kondition. Och... Vem är det Charger möter? Prata om Dennis. Dennis då? Ja! Jag tror på min vän Dennis. Min bror. Gang, kill them all, Odd Future Wolf Gang. Kidnap a vampire and drain all his fucking veins. Wolf Grey Jordans uses intestines for the strings. Snatch up Rihanna and throw in front of a fucking train. And sniff a fucking unemployment line of cocaine. Tie Lil B up to a full tank of propane. Swag, now watch him cook. And just stand there and look. Have a bonfire with old Harry Potter books. Martians vs. goblins, goons vs. the crooks. And since me and Toon had Viacom shook, I should've got a real ass pirate to do the hook. Maybe Jack Sparrow, maybe Peter Pan. Det är idé från Fight Club. Det är bra. Kan du se dig? Lycka till. Senaste. Alla pengar du har till hjälp så hade du inte lov med större kameran. Nej. Den kom. Jag kollade efter den billigaste. Espion. Det här kommer rätt lite bittra. Ja, det var jävligt lätt alltså. Hur är det med ryggen, kärle? Ja, det är bättre. Det är så långt ner. Jag vill tajta ner. Har du solat solar? Du har inte solat sådär. Nej, sluta. Du får se när du tar av dig. Det är okej. Okay, alltså. Det är vingarna. Nej, jag har legat på här. Det är okej. Lite kinden i ögat där. Det går när vi klappade på när vi. Han var dodo. Ja, men det var jobbigt. Han var redan. Han bara, vad ska det vara jag? Ja, det är alla ska vi stänga med. Ja, David, du kan inte dricka. Nej, jag är alldeles. Vänta, snälla. Jag bara, Dennis, kör du mig till? Jag bara, nej, jag hade för ont i händerna i 5 månader. Han bara, lindar du aldrig? Jag bara, nej. Han bara, varför inte du var? Jag bara, David och Martin sa, gör det inte. Han bara, är du helt dum? Jag bara, nej. Jag bara, nej, sa, ni sa ju bara, men brukar du träna med? Jag bara, nej, bra, då kör du. Tänker så, jag gör det aldrig.
Tippar du aldrig händerna när du kör? Är du inte rädd för dem? Ingenting. Mark är tuff. Vissa inser måste du. Det är inte Pride att vara tvungen att göra det minsta som går. Alltså du måste vinna. Du får göra typ så 3-4 varv. Det handlar inte om att du ska kunna få jobb. Det handlar inte om handledning säkerhet. Nej, det handlar för knogarna också. Så slår du dem i pannan. Då har jag hållit vid Karlstad. Eller fråga om jag ska få den här. Är det han där? Jag körde i enduro. Men det är så. Det är bra. Blame me. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow, flow, flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W. You're looking at the Grand Wizard, Warlord. Vocal cords so vicious. And I don't have to show riches to pull up, pull off with some bad bitches. And it ain't about chivalry. It's about dope lyrics and delivery. It's about my persona. Ain't nothing like a man that can do what he wanna. Ain't nothing like a man that you knew on the corner. Seen come up and fuck up the owner. Seen throw up Westside California. Nigga, I'm hot as Phoenix, Arizona. I'm Utah, I got multiple bitches. It's a new law. Keep a hold of your riches. Dumb nigga, don't spin it. As soon as you get it and recognize I'm a captain, you a lieutenant. I can say what I wanna say, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. Made me do it. If I call you a nigga, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. I can act like an animal, ain't nothing to it. See a couple shots of Patron. I ain't feeling nice. I get your eyes of fate. Party poppin' up, sis, come up with me tonight. I ain't self-convening, I ain't snapping and popping it. I'm bumping my head, I'm just standing there watching. I'm a hustler, hustle. You can tell that I'm paid and I protect what I got. I'm in the eyes of my play. Nigga, you first gon' get it. Or can I make it your city? Cause I want you to treat it. Yeah, I be on that shit. You should see when I'm struggling. I force stuff to be wanting. Push the lips and be rolling. You can tell that I'm hollering. I'm just doing my thing. You know what we're doing today. I got my grimy shady with me. You fuck, you'll have to get it off your ass and get a lawsuit and laugh. It's not a big deal, it's nothing but some cash. Vad ska du göra med honom? Fattas vad? Det är han som har ordet, det är inte du. Först har jag fått. Inte en släpp på dig. Jag är särven och rädd som har fått ordet. Sjung inte om det, du kan. Kör. Vänta. So I fucked your bitch, you fat motherfucker. Westside, bad boy killers. You know who the realest is, niggas. We bring it to you. First off, fuck your bitch in the click you claim. Westside, when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus, fucking trying to see me rip the hearts I rip. Biggie Smalls and Junior Mafia, some mark-ass bitches. We keep on coming while we running for your juice. Steady gunning, keep on busting at them fools. You know the rules. Lil Caesar, go ask your homie how I leave you. Cut your young ass up, leave you in pieces. Now be deceased. Lil' Kim, don't fuck around with real G's. Quick to snatch your ugly ass off the streets. Vad tror han?
Woo! Oh yeah! Oh yeah! I don't even know why I'm on this track. Y'all niggas ain't even on my level. I'ma let my little homies ride on you, bitch made ass bad boy bitches. Feel. Get out the way, yo. Get out the way, yo. Biggie Smalls just got dropped. Little moon pack. Biggie's coming up. Dance. Everybody this. Everybody this. Grab your blocks when you see Tupac. Call the cops when you see Tupac. Who shot me? But your punks didn't finish. Now you're about to feel the wrath of a menace. Nigga, we hit him up. People, how we do it? Keep it real. It's penitentiary steel. This ain't no freestyle battle. All you niggas getting killed with your mouths open. Tryna come up over me when the clouds open. Smoking dope, it's like a Sherman. Niggas think they learn to fly, but they burn. Motherfucker, you deserve to die. Talking about you getting money, but it's funny to me. All you niggas living for me. Why you fucking with me? I'm a self-made millionaire. Thugs living out of prison, pistols in the air. Yeah. Vatten? Lite. Såja. Såja. Kör vi ner. Ja. En. En. Ja. Ta han, det kan vi göra bara. Såja. Bra, Niklas.
Ja du Bjelkeren. Yes. En lång dag börjar lida mot sitt slut här. Ja. Åh herregud. Jag blir för gammal för såna här långa kvällar. Ja, vad tyckte du om Karlstad och matcherna och så vidare? Ja. Jag tycker det var okej. Okay. Jag är glad för Niklas skull. Han var jävligt dominant. Niklas Bäckström. Niklas Bäckström, ja. Jag tycker det är tråkigt att Chaya och Dennis förlorar, men det är sånt som händer till här. Nej, annars var det kul att spendera tid med er här i bilen. Tackar, det tackar vi för. Och nej, det är alltid kul att se lite fight, tycker jag. Ja. Nu då, vad står på schemat här next? Försök att hålla mig vaken och se Turquinho. Snyggt. Sen är det söndag, vilodag. Det ska bli jävligt skönt, kan jag säga. Ingen träning alls? Nej, jag har tränat hårt hela veckan. Det ska bli skönt att ta en dag helt off. Vila lite. Yes. Ja, okej då. Vad händer imorgon då? Va? Ja, nej, men det var ju fantastiskt. Men vad är Sussi då? Sussi, vad tyckte du? En bra match var det var Niklas match. Resten var värdelös tycker jag. Men så kan du inte säga. Nej, jag tycker det var dåligt arrangerat. Charlie då? Charlie var grym. Nej, men om man ska runda ihop det på riktigt nu. Runda ihop det? Om man ska runda av. Jag tyckte det var tråkigt att Hilti förlorade på alltså, grabbarna. Men annars var det ju... Men helvete alltså. Ja. Vilken jävla kväll alltså. Ja. Nu i alla fall är Turquinho. Ja. Tockan. Snälla. Pretorian. Han heter inte Turquinho längre. Han har bytt namn. Finns det chans att han har Pretorian på sig? Han vinner. Jag tycker vi ska ringa Unibet om det. Undrar om Unibet är beredd att ställa upp oddsen på att Turquinho inte har Pretorian. Train hard Pretorian. Pretorian, oj, här kommer cykelmaffian. Ja, filma. Borrklubb. Det är några gangsters. Det är det. Ja, men då får vi tacka för idag då, Bjelkis. Hahaha.